Nu i tider av pandemin så är vi många som spenderar mycket tid i det egna hemmet. Och jag tror att det här skapar behov av att vilja göra om, att skapa någonting nytt där hemma. För mig så kliar jag alltid fingrarna för att skapa nya inredningsprojekt. Men mitt hem, det är liksom rätt färdigt nu. Så därför så har jag skapat den här platsen, min färgruta. Här får jag hålla på och måla om och testa nya färger. Ofta experimenterar jag med färger för Formex-trender här också. Det här är min lekruta. Rutan skapar också ett rum i rummet och har förvandlat ett tråkigt hörn i en trång korridor till en mer intressant plats. Hur du gör rent praktiskt hittar du på formex.se.